15 en glass sales i tre olika former som ni ser formerna där, en kon, cylinder och en klot. Priset är detsamma. Vilken ska du välja för att få så mycket glass som möjligt för pengarna? Och den volymen som jag får, högsta volymen som jag får, är den som jag skulle välja. Så vi kallar den här för volym av A, volym av B, sen volym av C, säger vi. Okay. Så om vi räknar volym av A så har vi stort B multiplicerat med H dividerat med 3. Stort B är den. Arean på den, så radien upphöjt till 2 multiplicerat med H dividerat med 3. Och radien är 2 upphöjt till 2 multiplicerat med, nej, multiplicerat med pi här också. Pi multiplicerat med höjden är 8 centimeter, är det ju. Kubik centimeter. Så vad får vi då? Volym av A är lika med 32 pi, tredjedelar kubikcentimeter, eller ungefär 32, 8 gånger 4 är 32 pi. Dividerar med 3, så är det 33,5 kubikcentimeter. Ska vi titta på volym av B då, så har vi radien upp till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med k. Så har vi radien är 2 också, 2,0 upp till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med höjden är 2,9. Så har vi 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 2,9, så 11,60 kubikcentimeter. Så har vi multiplicerar med pi, då 36,4 cirka 36,4 kubikcentimeter. Nu ska vi titta på V, volym av klotformade då, alltså B av C, så har vi 4 multiplicerar med radien upp till 3, multiplicerar med P, multiplicerar med, dividerar med 3. Så 4 multiplicerar med radien som är 2, upp till 3, multiplicerar med P, dividerar med 3. Så har vi 8 gånger 4, 32. Dividerar med 3, multiplicerar med pi kubik meter. Och den här och den där, de är lika. Så jag skulle välja B. Jag skulle välja den cylinderformad glas då.